Blir inte det där en kanon så blir ingen det. Så utbrast Sören Nordin när han kom in i stallet en vinterdag 1948 och fick se den nyinkomna Väsbyhästen Francis Bullwark för första gången. Legendariske stallmannen Olle Andersson höll på att göra i ordning Francis och det klack till i Sören Nordin som fick se sin idealmodell som travare, livs levande. En jättetyp för en travare, skriver Sören själv i sin memoarbok Spänn banden. Francis var en storvuxen löpare, lagom högväxt men ändå gracil och med fullständigt korrekta ben. Som ung var Francis Bullwark hopplöst orolig och galopperade upprepade gånger från start. Hennes kapacitet gjorde dock att i regel vann hon ändå. På 12 starter som treåring vann Francis 10 segrar. Fyraårssäsongen blev sådär trots att Francis vann 6 av 10 lopp. Mest grämde sig Sören Nordin över att Francis bara blev trea i derbyt bakom presidenten och Indigo. Som femåring fick sedan Francis Bullwark sitt definitiva genombrott. Från mycket lovande utvecklades hon raskt till en häst i den absoluta toppen. I svenskt mästerskap det året slog hon till exempel storfavoriten Ballett i raka hit. Nu hade Francis Bullwark, som Sören Nordin själv skriver, tagit steg upp bland de riktigt stora. Hon var skapt till en stjärna. Hon hade nu också blivit en stjärna. Francis Bullwark hade blivit Francis med hela svenska folket. 1952 var året då Francis Bullwark mötte den tyske fuxen Permit i det som skulle bli Solvallas internationella elitlopp. Francis hade en misslyckad inledning på sjuårssäsongen men gick ner till Hamburg för att möta internationell elit i storloppet Gladiatorenrennen. Det var första gången en svensk travare mötte internationell elit efter kriget. Francis blev slagen av tysken Permit i Hamburg, men flera namnkunniga konkurrenter var i det slagna fältet och Francis bevisade att hon räckte i tuffast tänkbara sällskap. Nu handlar det om Solvalla och en returmatch mot Permit. Inför en jättepublik fick dock Francis återse sig slagen av tysken Permit som vann i 2 raka hit. Revanschen kom året efter, 1953, då Solvallas jubileumspokal döpts om till just Elitloppet. På en regntung bana var det Francis Bullwarks tur att vinna i 2 raka hit. Första priset, 30 000 kronor, var den högsta prissumma som någonsin delats ut i Sverige. Efter segern i Elitloppet genomförde Francis en Eriksgata genom Sverige som drog rekordpublik var hon än visade sig. Ingen värmlänning glömmer till exempel Francisgalan i Årjäng den 18 juli 1954. Kilometerlånga bilköer till Årjäng, 15 000 åskådare på de gröna kullarna runt banan och ett härligt lopp där Francis Bullwark besegrade Guy Spence och Ragnar Thorngren och vann på 1.18,3. Alltid i sällskap av sin trogne följeslagare Olle Andersson besökte Francis under sin karriär 23 banor över hela världen. Och hon vann på 22 av de banorna. Bara i Bologna och på Vincennes i Paris nådde hon inte ända fram, trots flera försök. 12 år gammal gick Francis till aveln efter en sagolik karriär. Dottern till Bullwark och Francis Great startade 130 gånger och vann 80 lopp. Hon tjänade nästan 600 000 kronor och nådde rekordet 1.16,7. Tillsammans med Sören Nordin och Olle Andersson bjöds Francis Bullwark 1958 in till tv-programmet Stora Famnen där hon stolt visade upp sin förstfödda Francisdotter för Lennart Hyland. Och det är den nyblivna modern Francis Bullwark och hennes förstfödda. Ja. Välkomna, välkomna. Förda av Sören Nordin och hans medhjälpare Olle Andersson. Välkomna ska ni vara. Tack. Och välkomna du lilla söta. Vad heter den? Hon heter det är en Francis dotter. Francis dotter bara. Har inte blivit närmare döpt än nu. Nej, inte definitivt. Men det är förslaget. Hur gammal är den här lilla? Ja, hur många veckor är den nu? Det kan jag faktiskt inte exakt svara på.
från Stallförmannen är ute. Det är han som väl har dragit fram henne. Den är inte många veckor gammal i alla fall, och det var en mycket stor händelse. Därför vi bör kanske säga för er som inte är så där rysligt hästintresserade att Francis Bulwark är den genom tiderna mest vinstrika och bästa och snabbaste travhäst som detta land någonsin har skådat av svenska hästar, alltså, inte sant? Det är ingen tvekan om det. Det är ingen tvekan om det. Och lika lite är det väl någon tvekan om att du är den framgångsrikaste kusken, Sören. Ja, det kan väl diskuteras. Du måste väl nästan erkänna det, va? Ja, det ska jag inte göra. Det får andra göra. Så trevligt det där var, va? Ja, riktigt trevligt. Ja, Ni är så hungrig nu, förstår du. Ni har inte ätit på flera. Ja, men det ger så dålig utdelning det här, så jag får lite dåligt samvete. Ja, så kan det gå, och så såg det ut när hela svenska folkets Francis avslutade sin offentliga karriär inför miljoner tv-tittare 1958. 2012 invaldes hon i Svensk Travsports Hall of Fame.